Ett av många landmärken i Malmö är Jägersro. Förutom den välkända travbanan ligger också Jägersro Center som ett nav för shoppingen i området. Med sina 25 000 kvadratmeter yta och 42 destinationer erbjuds här allt från kläder, elektronik och dagligvaror. Allt i familjär miljö. Den stora gratisparkeringen erbjuder cirka 2 000 platser. Alla i direkt anslutning till de tre entréerna. Centrat är till största delen byggt i ett plan, vilket gör det lättillgängligt och smidigt att strosa runt i. Jägersro Center är idag Malmös fjärde största köpcentrum och invigdes 1962 som Skandinaviens första köpcentrum. Man har tillgång till det mesta och nödvändigaste på Jägersro Center. Och förutom butiker från de stora kedjorna och lokala handlare så finns det också flera restauranger och kaféer. Allt för en lugn och smidig shoppingtur.